slutar. Robin Lundqvist. Och det får kontroll i bollen, så har vi. Det är mål. Vi har 1-1 i Växjö derbyt. Fjolårssäsong här och även säsongen. Ja, här är det ju faktiskt så att Kyllönen kastar in bollen själv. Kimmo Kyllönen kastar han in bollen i eget mål. Hero Löv startar om till Ölund som försöker hitta här. Kock! Lucarilla! Var hamnar bollen? Den flippas den. Ja, det är Joakim Johansson som får den. Oj! Karlsson! Karlsson! Ja, det är mål. Jag tror att det är en Vänersborgsspelare som eventuellt kan ha stoppat upp den med armen. Det är inledningen av... ska vi se vart detta tar vägen. Ja, här går det undan. Tim Persson! Vi... Tim Persson! Det är en magisk passning av Felix Persson som hittar ut till Tim Persson här som iskall och klinisk i sitt avslut och sätter upp den i... Magic Double. Löfstedt. Esplund. Nu är de på gång. Löfstedt! Åh! Oh! Här kommer vänsterhörnan. Oh, Martin Johansson! Ja, det är... Jag står och kollar på klockan här. Matchminut 78 och... vågar nog nästan jobb gör de. Villapubliken applåderar sitt gäng samtidigt som Joakim Andersson som har ett friläge. Joakim Andersson mellan benen! Ja, det är ett långt lyft och... Joakim Andersson är iskall där. Han får några sekunder på sig och... sätter den iskallt i mina.